Som många av er vet så är jag varselfärgspolis. Jag försöker att få människor att sätta varselfärger på sina djur och på sig själva så att de syns. Reflexer har man på kvällen och när det är mörkt för att synas. Och varselfärger har man på dag. Jag har slut på varselfärger för de har gått sönder och de är tappade och de är solblekna. Jag har det på mina djur. Nicka har nu bara på baktassarna till exempel. Bea behöver inte. Så är det så här att du har varselvästen, en eller två eller 14 som ligger och skräpar för att de är sönder, för att reflexen har blivit matt eller har blivit fläckar på dem. Kan inte jag få dem då? Jag betalar porto. Men jag är alltså på jakt efter varselvästar. Ja, alla färger tas emot. Mycket tacksamt för att jag vill att mina hästar ska synas. Och speciellt nu när det är höst, när jakten börjar. Så återigen, jag är jättetjatig. Har du varselvästar som ligger och skräpar som du tänkte slänga, så släng ner dem i ett kuvert istället och skicka dem till mig. Jag betalar porto. Hör av er, det vore jättesnällt. Ha en bra dag!